är i ett stort tält på Svenska Maskinmässan på Solvalla. Vart har vi kommit egentligen och vem pratar vi med? Ni har kommit till Scanlaser och ni pratar med Christer Arnaryd. En jättestor maskinmässa på ett väldigt kompakt område i centrala Stockholm. Låter logistiskt omöjligt, men det verkar som det blev bra. Ja, vi tycker det är jättebra. De som går runt, våra besökare här, de går runt på mässan och de blir inte trötta benen, de kommer tillbaka och nej, vi tycker det är bra. Och logistiken inte i Stockholm är ju också väldigt enkel då, om inte man hamnar i köerna då, men med lite timing där så går det bra. Snart 2 dagar har gått av 3 hittills och har ni gjort mycket affärer? Ja. Trevligt. Har ni några nyheter som ni presenterar här på mässan? Ja, vi har en hel del nyheter och en väldigt efterlängtad nyhet. Vi har infört en ny funktion i våran maskinstyrningsprogramvara som gör att man kan byta modell blixtsnabbt genom en knapptryckning. Så det är många av våra befintliga kunder som tycker det är jättebra att kunna göra det. Speciellt om man jobbar i vägkorsningar och vill byta modell. Och så det är en stor nyhet som många gillar. Sen har vi även en hel del nyheter från vårt systerbolag Leica. Som är mycket inom lantmäteri och mätning. Men det kommer mer och mer också in på maskinstyrning. Vi börjar blanda olika teknologier. Och kunna jobba med till exempel såna här förarlösa helikoptrar. För att samla in data för att ta reda på hur många kubikmeter vi har schaktat på ett projekt. Så att det är också någonting som kommer mer och mer här. För de som inte har möjlighet att bege sig till den här mässan, finns det chans att träffa er på andra evenemang i Sverige under året? Ja, det kommer de att göra. Vi kommer båda vara med på Entreprenad Live i Göteborg och Load Up North bland annat också. Så vi kommer att finnas på flera ställen. Och annars är vi bara ett telefonsamtal bort så kommer vi att träffa er. Tack så mycket för att vi fick störa en liten stund och stort lycka till här på mässan. Tack så mycket.